Välkommen till Kids Life. Jag heter Nomi. Hi everyone, welcome to Kids Life Online. I'm Sarah. Så vi har hållit på med någonting. Vi ska visa det strax. So we will show what we were doing later. Aha, hej på er allihopa. Jag vill också säga att jag är här. Jag heter Caroline och idag håller jag på att förbereda för vi ska plantera idag nämligen, tänkte jag. So we were planting today. Yeah. What more will we do? Ja, men vi har några kort här så vi kan visa er. Vi ska ha en bibelhistoria. A Bible verse. Vi ska plantera. Handcraft. Vi ska ha en minnesvers. A Bible verse. Och vi ska ha cup song. We will do cup song. Kom, ska ni få se. Jag har hittat någonting. Det är nämligen så här att jag håller på och vårstädar lite hemma. I'm like spring cleaning. Och då hittade jag i min garderob den här fina gamla bilden. Har ni sett? What an old picture you found in your wardrobe. Ja, den är ju väldigt gammal faktiskt. Men när jag såg den här bilden så blev jag så inspirerad. För att jag började tänka på hur fantastisk Jesus är. What do you mean that Jesus is fantastic? Jo, men när Jesus liksom gick här på jorden så träffade han jättemycket människor. Och när han pratade så ville alla liksom lyssna på honom. Barnen och föräldrarna och gamla och unga, alla ville höra. Yeah, everyone wanted to listen to God. Och jag tänker att när Jesus pratade så han pratade så annorlunda och han använde ofta det här med blommor och annat så här som ett bra exempel, gjorde han. Och så var han så där modig. Han sa sånt som andra inte vågade. Yeah, he said he talked different to everyone. Mm, det var han. Och det gjorde han. Och jag tänker att just det, vet ni, har ni hört talas om den där gyllene regeln? Ja, yeah, the golden rule. Yeah. Det är som ifall jag vill att människor ska möta mig med kärlek, respekt och vänlighet, då ska jag göra samma för dem. Precis, Nomi, exakt. Alltså, gör mot andra så som ni vill att de ska göra mot er. Do to others as you want them to do to you. Precis. Och då tänker jag så här att man ska vara schysst mot varandra, va? Ja, men du, har vi inte en minnesvers eller en bibelvers? Yeah, a Bible verse. Hämta den. Jag tror att det är Nya Testamentet. The Book of Matthew. Matteus 7:12. Ja, Matteus, Matthew 7:12. Jag öppnar den, det är så spännande varje gång. Ah, det är ju massa guld idag. Ah. Passar ju jättebra. Gyllene regeln. Men hörni tjejer, ni är ju så där påhittiga. Vi behöver ha lite rörelse till den här. Och så behöver vi ha texten. Vad har vi den? Jo, i stora bibeln. Den här stora träbibeln. Om vi tar och ser vad texten och en bild. Här tror jag. Där kommer den. Titta. Gör mot andra så som ni vill att de ska göra mot er. Kan inte ni hitta på någon sån här kula rörelse man kan göra tillsammans? Man kan göra två och två. Ja. Two together. Mm. Yeah. Ja, då tror jag kanske det är bra om jag har handskar idag. Ja, vi lever ju i såna tider. Jag sätter den här. Gör mot andra så som ni vill att de ska göra mot er. Ja, men det är bra. Ni kan gå ihop två och två där hemma. Så go together two and two. Och nu får ni visa hur vi ska göra då. Får jag se. Vi gör det lite sakta först. Gör mot andra så som ni vill att de ska göra mot er. Aha, en gång till. Kom igen. Mot andra så som ni vill att de ska göra mot er. En gång till. Gör mot andra så som ni vill att de ska göra mot er. En sista gång. Det är så coolt. Mot andra så som ni vill att de ska göra mot er. Jättebra. Lite svårt kanske. Men det är bra att ha någonting att öva på. Så keep on practicing. Va? Ja. Jättebra. Men nu är det väl dags att plantera? Ja, let's plant. Kom tjejer, så planterar vi lite. Och då kanske ni undrar vad man behöver. Ja, yeah, what will we need? Jo, man behöver en varsin kruka eller burk. Så du kan ta den. Tack. Och du kan ta den.
Thank you. Och så har jag en här. Och så behöver man ju sån här jord. Det heter ju soil på engelska. Så jord behöver man. Och så behöver man lite sån här plast. Sån här plastfilm, plastfolie, plastik. Och självklart så behöver vi ju frön. Eller hur? Och då tänker jag att vi ska så idag såna här solrosfrön ska vi så. Och ni vet, de här fröna, åh titta, de är så där lite små. Du kan ta ett där. Så, och så kan du ta ett. Varsågod. Och så får vi fylla lite jord i de här. Så vi lägger, man kan ju ta med handen så här. Och så kan ni lägga jord i. Trycka till lite. A sunflower can be 5 meters tall. Ja, precis. De kan bli 5 meter höga, de här solrosorna. Tänk va? En sån liten kan bli det. Trycker ni ner fröet. Och så kan man lägga över lite mer jord. So you put a bit more soil over. Lite mer jord så. Så. Och sen behöver ni ha sån här plast. Så du kan ta den, Naomi. Och så lägger du den över. You put it over. How do you know that it will be a sunflower? That's a good question. Hur vet man ska bli en solros? Jo, därför att de här fröna kommer från blommor som har blommat. Yeah, so the seed is to a sunflower. Ja, så då tar man de fröna från den, planterar och så blir det nya blommor. Så man kan inte växa en morot med solrosfrön. Precis. You cannot have a carrot out of a sunflower seed, of course not. Så, har ni lagt plast på? Och så kan man ta en liten pinne, lite stick. Och så gör man lite hål så här på plasten. Och jag håller så. Precis, för då kommer in lite luft, det räcker så. Precis, jättebra. Och nu då, när man har gjort så. Då behöver man ju, vad behöver man ju då? Jo, då behöver man ju komma ihåg att man ska täcka den så här, för den så. And maybe some water. Ja, vi behöver ha vatten. Oj då. Och det är bra att ställa den i ett fönster där solen lyser. So put it in a window with the flower. Men vet du vad jag tänker? Det här, att så ett frö, det är ju lite grann som gyllene regeln. Why is it like golden rule? Jo, för att om man sår glädje, if you plant joy, vänlighet, friend to be friendly, så och kärlek, and love, så är det liksom det man får tillbaka. Det börjar växa hos andra. Då blir de glada och de ger kärlek. Så det är liksom lite samma sak. Mm. Man sår, det får man. Men då kan man också... Men jag har en idé. Jaha, okej. Okay. Vad kan det vara för idé då? Oj, vilken stor. Vad ska du plantera för någonting? Borde she's gonna plant. Nej, men så kan inte plantera en choklad. Nej, det går inte att plantera choklad eller. Vad tänkte du nu att det ska växa choklad eller? Ja. Yeah. Chocolate. Men okej. Okay. Du tror att det ska bli choklad där, ja. Jaha. Mm. Okej. Okay. Men då tänker jag så här att jag går och hämtar vatten för jag kände att den här var tom. Så vi behöver vattna våra frön så får väl du tro att det kan bli choklad då, större choklad. Okej. Okay. Ja, jag kommer tillbaka snart. Men Sara, du vet ju att man inte kan plantera en choklad. Yeah, of course, but eftersom Caroline inte vet det, att hon inte är här, så kan vi skoja lite med henne. A joke to Caroline. How? Okej, jag ser. We can do the cup song as long as Caroline is gone. Ja, jag tycker jag med. So all you need to do the cup song, you need a mug. Du måste behöva en mugg. Så du börjar med att klappa 2 gånger och 3 gånger på bordet. Sen klappar du 1 gång till och tar rör koppen. Sen klappar du 1 gång till och rör koppen igen. You're gonna have to clap 2 times, then clap the table 3 times, then clap 1 more time,
Then move the cup. Ska vi göra snabbt? Ja, nu är vi snabbare. Okej, tjejer. Här kommer jag med vatten. Nu ska vi få se. Nu måste vi ta bort lite plast där, så får vi vattna på din lilla här då. Om du håller upp den så får vi. Så är det viktigt att det inte ska torka och att den står i fönster med mycket sol. So in a window with a lot of sun and not dry out. Okej? Okay? Kan jag få vatten till min choklad också? Ja men Sara, det vet du att man inte kan vattna på en chok. Nej men. Nej men lägg av. It's big. What have you done? How did you do that? Hur gjorde du det? Nej men hur kunde den växa? Nej men det var märkligt. Vad konstigt. Ni är luriga ni. Va? Nu vill vi säga tack för idag. Thanks for today. Och kom ihåg det. Gör mot andra så som ni vill att de ska göra mot er. Hejdå. Hejdå med er. Tack för idag. Men så konstigt alltså att ni har fått sån stor choklad. Får man äta?